Välkomna till avsnitt 73 av Anime Radio. Med Alice Engström. Lisa Medin. Typ Thomas Antila. Huigi Droge. Och Tom Todd-Range! Dr. Drange har då blivit utsett till årets julvärd. Ja! Finns det snälla barn här? Vi har avlägsnat alla snälla barn. För vi är rädda att du kommer göra dem till stygga barn. Jag ska ha en riktigt ond jul! Tack, doktorn. Kan du berätta vad som kommer härnäst på tv-tablån för i afton? Nu ska vi åka till Japan på 80-talet och träffa Ataru och Lum och deras vänner! Tack så mycket, doktorn. Över till studion. Iggy? Ja, vi har tittat på Urusetsura, avsnitt 10, som var ett så kallat julavsnitt. Och av någon anledning så har vi fått för oss att vi ska göra julavsnitt av Animeradion som kommer från ett land där kristendomen är fast rotad bland ungefär 5% av befolkningen. Och där kyrkor är ungefär lika vanliga som buddhisttempel i Stockholm. Och av någon anledning så har vi ändå valt att göra ett avsnitt om jul och inte om någon japansk högtid som Obon eller skolfestivalen eller badäcksavsnittet. Fast jag är så jävla på för skolfestivalavsnitt. Då ska vi äta yakuron. Vi hade ju faktiskt ett Hanami-avsnitt. Det är så sant. Mm. Men det finns ju så många bra julavsnitt av anime där man får så mycket julkänsla. Som till exempel avsnitt 10 av Urusetsura. Det var faktiskt lite jul i den. Mer jul än i... Ja. Det var väldigt mycket så här saker som var röda i den. Och vid något tillfälle snöade det... Nej, det gjorde inte det heller kanske. Jo, det gjorde det i slutet. Och Lund hade en jacka på sig, icke att programma. Jag tror att vi glömde bort att det var jultema i alla filmerna vi såg. Det var liksom, det påmindes lite om att det var en sån gran vid sluttexterna. Men det var det liksom. Ja, och det är vårt straff för att vi försöker göra ett julavsnitt. Jag är fortfarande besviken att vi inte såg Toradora-avsnittet. För det är det finaste ever. Men det är jättemycket julstämning alltså, här, även här. Alltså, det är en julkvist i fönstret. En julgren heter det faktiskt. En julgren som Iggy har ställt upp och hängt lite glitter på som man har hittat i en container. Jag hittar faktiskt inte alls på en container. Men du har ju faktiskt julpyntat här. Jag har bott hemifrån i 12 år nästan. Jag har aldrig julpyntat någon gång. Du har ju faktiskt en adventsljusstake och den här grenen. Det är verkligen en gren. Så det är inte ens en överdrift, utan det är en gren som kommer barra. Lika mycket julkänsla här som i en anime där man typ äter en tårtbit. Att man vänder sig om och bara, ah, just det, det är jul. Merry Christmas, darling. Det är lika mycket jul som Coca-Cola är julens dryck. Sen att 5% av befolkningen dricker inte jul. Men du har ju varit i Japan under julen. Jag tror vi gick igenom det i förra julavsnittet. Alice har också varit det. Jag har varit det. Det var fruktansvärt mycket pynt. Så där var ju inte en chans att man glömde bort att det var jul. Ja, verkligen. Nej, synligt inte på självaste julafton när vi gick till Kentucky Fried Chicken och åt sin julmiddag. Och sin jultårta. Gjorde du det? Nej, jag åt den på Watami. Ensam. Ja, det är väl en bra jul. Det summerar den japanska julen väldigt väl. Den genuina upplevelsen. Nej, men julen är ju en ensam. Man sitter inte typ med sin Keroro-docka och bara Merry Christmas och ger varandra små presenter. Med nej, men vadå? Japan... Här, nya musmattor med bröst. I Japan är ju julen en ensam högtid för alla de som inte har något att dela den med. För det är inte en familjehögtid. Det är en konsumtionshögtid som lanserades av konsumtionstidningen Popeye på 80-talet som ett sätt att spendera pengar på sin flickvän. Det är som Alla hjärtans dag. Ja. Ja, det är Alla hjärtans dag. Men de har Alla hjärtans dag i Japan också. Eller nyår. Vilket ja, men Alla hjärtans dag är ju bakvänd i Japan så där är ju tjejerna som skör bort killarna. Men det förklarar ju ändå liksom att det är väldigt mycket fokus på dating i de här anime-serierna vi ändå lyckades se. Förutom Didi Charlotte som hade fokus på absolut ingenting i längre än en sekund. Och inget om julen.
Nej, ingen handling heller. Jag förstod verkligen ingenting. Det var mest massa olika bilder som kastades mot dig samtidigt. Men det här Urusetsura-avsnittet, Urusetsura, för de som inte vet, det har vi pratat om en miljon gånger i Almer Radio. Jobbiga jävlar! Det börjar nästan bli som så här, Gundam, Macross, VHS och Lund. Men i det här avsnittet så ska de bli Attarus kompisar sura på honom för att han behandlar Lum så illa. Och att han inte liksom, de är ju kära i Lum. Lum är ju en rymdtjej som har kommit till den här. Precis som i alla andra avsnitt. Precis, Lum är en rymdtjej. Och för övrigt min typ tredje favoritanime-tjej någonsin. Som har kommit till den här vanliga tonåringen Attaru. Och sen så har hon blivit typ så här, tror att han friar till henne i första avsnitt. Bla bla, och sen är det 200 avsnitt med massa roliga shenanigans. Men i alla fall, Attaru behandlar henne dåligt och håller på att ragga på massa andra tjejer. Och då vill hans kompisar spela ett spratt med honom. Så att de skriver ett anonymt, eller ett kärleksbrev från en tjej som inte finns om att hon vill bjuda honom på en sån här juldejt. Det är inte bara ett spratt. De vill ju att hon ska göra slut med honom så de ska kunna bli ihop med henne. Det är mer än ett spratt. Det är bara väldigt dåliga kompisar. Så är de ens kompisar? Hänger inte de bara med honom för att han har lugn? Men han är ju väldigt dum i huvudet, för han fortsätter ju att vara med dem och han går ju på det där hela tiden. Så att, ja. Fast han verkar ju inte tycka om någon. Men han förtjänar ju inga kompisar. Det är gänget. Han tycker inte illa om dem. Det är gänget. Han bara har ingen annan. Nej, han är ju ett svin, uppenbarligen. Jag skulle säga att han inte har några kompisar. Det är intrycket jag fick. Inte är det så mycket att det här är hans vänner som att det här är de som han får umgås med för att han är ett as. Det är det han får för att han är ett svin. Precis, jag håller med. Så, hur fortsätter den här handlingen då, ja, Anders Agjönsson? Men jag tyckte det var ett väldigt bra avsnitt där du ser att sådär... Eller i och för sig, de flesta avsnitt, eftersom jag gillar Lum, så tycker jag alla avsnitt är bra att säga. Men det här var extra bra för att det var lite så här, att hon grät. Det var lite shenanigans, precis. Det var en jättefin scen när hon åkte upp till rymden och i hennes fina så här, leopardmönstrade rymdskepp och satt där och grät. Hade en förtroligt samtal med sin bebis. Precis, och bebisen sa så här. han sa det här. Bara i anime. Han är jättesnäll och han kan flyga. Och han sa det, han bara, Lum, varför hänger du på den där attan? Dumpa honom, han är inte värd dig. Hon bara, åh, du säger så snälla saker. Ja. Men och sen för att spoila det avsnittet, så det händer massa dumma grejer, typ att det är massa deras kompisar. Det är en jätterolig scen när de har liksom öppen liksom kontorstider på det här fiket. Ja. Så kommer det in så här skumrask efter skumrask som de anlitar för den här sjukt komplicerade få dem att göra slutplanen. Men det behövdes ju inte, alltså tanken var ju bara att hon skulle gå in och typ, vad skulle de göra liksom? Ja, men alla hade ju en plats i det här jätteintrikata pusslet. Typ så här, först så anlitar de en skitsnygg tjej som ska vara den här mystiska flickan. Och sen så ska hon typ slå till honom när han försöker hångla upp henne, vilket de har liksom så här, trissat honom till att hon ska göra. Och sen så kommer det, har han anlitat en brottare som ska så här, misshandla honom och förnedra honom. När hon slår till honom så ska de komma och brotta på honom. Och sen så har de dessutom anlitat media. Någon slags skum person. Skoltidningen. Varför har inte jag såna här vänner? Det låter verkligen såna här vänner du vill ha. Den dagen du behöver liksom sätta upp en förnedringsprocess så finns vi där för dig. Ja. Så har de alla de här mystiska människorna trängs på några små barstolar på dagen D när dejten ska äga rum. Och det ser så himla inte naturligt ut. Men det blir ett stort antiklimax, för att det här är en väldigt konstig scen. Det är en väldigt konstig scen. Nu, värmen i bröstet, julkänslan. Så. Ja, för att det är ju inte den här tjejen. Hon kommer inte dit. Nej, för Lum hon blir nedslagen. Hon blir nedslagen av Lum från upptäckten på vägen. Så snor Lum hennes kläder och ingen ser att det är Lum. Förutom Attare efter ett tag. Nej, de som anlitat tjejen ser ju också att det inte är tjejen de anlitat. Men de ser inte att det är Lum, vilket gör att de är helt dumma i huvudet och väldigt dålig anime-logik. Är du säker på det? Åh, det var en annan vanlig tjej med grönt hår. Ja, men är du säker på det? Jag läste det också som att de såg att det var Lum, men att de inte visste vem skulle men göra. Men de vågade inte säga något, för då skulle ju Attaru fatta. Mm, han fattar ju inte på en gång. Han fattar först när han gosar med hennes bröst. För det är så han gör på så här... Hej tjejen, jag ska dejta som jag aldrig träffat. Så kastar han sig på knä och trycker in huvudet. Men varför tror du tjejerna vill slå honom för? Ja, men han är ju ett svin. Ja, precis, det är det som är planen. Planen var att tjejen skulle slå honom så att brottaren kommer att slå ner honom. Men han gick ju verkligen rakt. För, alltså, han behövde ju inte en sån där setup. För det där grejer han ju själv. Liksom. Om det här är hur han gör på en dejt. Det är inte som man gör på en dejt. Det är därför det har gått dåligt.
för dig. Du lyssnar inte, du läser inte lappar när vi lämnar. Du läser dem inte. Det är därför du alltid har en skallfraktur när du ska på dejt. Ja. Jag kom fram och sa, tjej! Och så, bröst! Du måste ju ändå så här kasta ner på knä för att kunna ge en normal salam. Liksom. Ja, och så slutade det med att hon bara så avstyr hela situationen och går ut med honom. Och han bara, åh, du är rätt snygg, Lo. Ja, men det är jättefint. Det är så. Ja, för att du satt upp hår. Alltså. Hon var jättegullig. Och inte hade bikini. Nu när du är mer påklädd så är du snygg. Och sen blir det ganska fint slut, så de typ tar varandra i handen och sen så är det lite julstämning för att det är lite snö och så. Ja, men det var ju inte fint, han är fortfarande ett svin. Det känns väldigt mycket som Lavina julavsnittet, att sen måste vi ändå få dit lite romans, för det är det julen handlar om. De sista 30 sekunderna. Ja, men vadå? Nu måste vi ändå få dit lite konsumtion, för det är julen handlar om. Få dit lite jul, för det glömde vi typ. Oj, vilken fin bil, tack så mycket Attarö, det var fint. Det börjar snöa! Det är ju ingen så klassisk jul. Åh, god jul Alice. Här är ditt snöslask. Men det är just när man får se Lumsa i profil som ser lite sorgsen ut och när Atterus här också får så här en tankeställare, det är då man vet att det är ett Mamoroshi-avsnitt. Verkligen, verkligen. Det kändes liksom mindre. Man vet att det var ju hans kamp i Urusiet, att han ville få in allting som var så här lite sentimentalt och lite konstigt, lite knäppt. Men hans originalserien är ju väldigt mycket bara sina ändringar, alltså roliga grejer hela tiden och skrik och typ såhär och elning och sånt. Elning är väldigt viktigt. Ja, men det är... Man ropar ju såhär darling medan som så slår honom och såhär medan som elektrifierar honom. Jag vill ha henne såhär superattacker och använda. Man kommer undan bara man säger älskling samtidigt. Darling. Du får skaffa en sån taser. Jag ska fan göra det. Du måste kunna flyga också. Ja, nej, det var ett fint avsnitt. Mycket julstämning. Ja. Ja, jag kände verkligen att jag förstod hela meningen med julen och allt med Jesus. Så mycket värme och det här med att dela med sig och vara snälla mot varandra. Ja, gud, jag blev helt varm i bröstet och så vill jag sjunga en sång till Jesus ära. Och, ja. Finns det några japanska jullåtar? Det har vi pratat om förra gången. Det finns en av Yuming, vad hon heter egentligen. Nu minns jag inte, Yumiko någonting. Nej, Yumi bara tror jag. Men jag tror att någon gjorde den låten som känns som Yuming. Och den heter Koibito och Santa Claus. Precis, men det är speciellt 80-tal. Vi spelade den. Och då har ni inte hört Jingeru Berusu. Jag vet inte om jag ska säga det här, men det är en cover. Gräns över sjö och strand, du. Hej, tomte gubbar du. Stoffan större, du regn. Stoffan större, regn. Sankta, du säger. Staffan, du starre dränger du. Staffan, starre du ränger du. Ser snöar du. Sluta! Det var väl roligt. Ja, jag vill ha gröter du. Det är inte en julsång. Röver raskar du över isen. Röver nu, du raskar över isen nu. Tippru tappru tappru tippu tappu tippu tippu tippru tappru du. Välkommen till Nintendo du. Ja, nej, jag kommer inte på några fler. Nej, Kobe, jag tyckte vi hade jättemånga. Alltså några. Ja. Jo, men många av dem är ju faktiskt bygger ju på förlagor från utlandet. Åh herrugan. Jag såg Okazan kyssa tomten nu. Tomten och kiss-shimashita. Tokidoki-suru. Äter man gröt i Japan? Nej. Jo, risgröt när jag man är sjuk. Jag gillar gröt du. På julafton nu. På julafton? Det är konstigt, de äter ju risgröt, men det smakar absolut inte på något ställe som vår risgröt. Det gör inte, de har inte sagt kanel i den och så. Nej, man har kycklingbuljong. Kycklingbuljong? Ja. Det låter inte som risgrynsgröt direkt. Nej, och det liknar inte risgrynsgröt i konsistensen heller. Det liknar mer så här mannagrynsgröt eller något. Jag ser framför mig nu att man går till Kentucky Fried Chicken och beställer man in så här fyra stycken såna bunkar och så häller man en mandel i en av dem. Så får mandeln och går på dig. Den som får ett ben i vrångstrupen. Jag ångrar lite att jag inte åt någon så här jultårta när jag var i Japan. För det verkar vara så här tårta, liksom chokladtårta är väldigt jul. Varför är det så? Finns det någon historia bakom det här?
Alltså jag önskar verkligen att vi såg Toradora-specialen, för det är ju liksom verkligen ledsnaste julen. Finaste ledsnaste julen. Jag tyckte det var tillräckligt tragiskt om vi såg. Men så jag på så tomterna när ni säger, ja, jag vill ha tårta! Jag vill ha tårta! Nej, men tomten, det är ju... Det är ju Kentucky Fried Chicken överst, den som de har klätt på röda kläder. Jag kommer att säga det. Han har en rostig katana istället, så billig. Ja, istället. Från Krås Orsonuru. Krås Orsonuru. Men man firar inte jul med typ familjen? Nej. Gör man inte? Nej. Men Anders, brukar inte du fira Golden Week med familjen? Golden Week, om du förstår vad jag menar. Jag förstår vad du menar. Jag går hemma som er att det är Golden Week. Men firar man mer av sin flickvän? Det är därför extra ensamt. Ja, precis. Då, en dejt-taktik. Det är för på julafton man blir av med oskulden. Är det? Jag trodde det var så här vid nyår, när det var fyrverkerier. Men det är inte fyrverkerier på nyår i Japan. Det skulle vara fruktansvärt att förstöra nyårsstämningen med fyrverkerier. Det har man ju på sommaren. Du vet, har du inte lärt dig någonting av Summer Wars? Vad går sommaren ut på? Meloner. Tjejer. Ja. Bananer. Nej. Meloner och bananer. Om du förstår vad jag menar. Meloner, ja. Inte blås. Nej. Är det någon som kan? Fyrverkerier och tjejer. Meloner, brudar och fyrverkerier. Det är japansk sommar. Men på vintern, då är det pigrin som gäller. Thomas, om vi var i Japan så skulle nog vi fira julafton samma. Ja, det skulle bli en social awkward yaoi jul. Åh, vad fint. Ni kan sitta och hålla hand och bara, är det så här det blev? Kolla på Rusiatsu. Ja, men det är jättefint. Man går till så här Kentucky Fried eller någonting sånt och köper lite tårta sånt, och kassärskan så börjar slasha en, så går man hem och kollar på anime. Det blev ingen dejt på julen. Och gud, gör en serie om det här, Ante. Eller gör en serie om att du är i Japan. Jag tycker du ska göra en serie på det här. Men jag tycker seriöst du ska det. Jag tycker du ska hitta på att du varit i Japan, för alla kommer ju bara tro att du varit i Japan. Jag har redan gjort en sån serie. Ja, just det. Fast gör den på julen. Ja, Thomas gör en sån serie varje år. Traditionella julserien. Alltså, jag älskar Iggys outfit. Stäng! Så Iggy ska alltid göra någonting dumt som ni inte kan se. Den här gången sitter han i morgonrock. Men den slinker alltid ner lite så här. Absolut inte med flit. Nej. Lite över. Oh, det är ja, jättesexigt. Iggy har jättemycket hår på bröstet. Han sitter och särar. Jag får liksom dra för den här morgonrocken lite då och då. Han ser ut som en samurai, Iggy. Ja. Oja bull. Och Iggy har också en Electronic Arts morgonrock. Var har du fått den ifrån? Yay, it's in the game. Jag har fått den och jom. Det är det finaste. Är det en arbetsfördel att jobba på Electronics Arts, man får en morgonrock? Så vad lärde du oss av Jurisirats? Att du sätter upp håret och kläder lite fint så kommer din kille gilla dig. Ooh, var det verkligen så? Ja, vad var det annars? Typ det dåliga samvetet kommer ju på julafton. Det är ju som i Charles Dickens klassiska berättelse. Gud, det här, alltså, att göra en jämförelse med det här och Charles Dickens, det kräver en slow clap. Vadå, Mamoru Oshii håller jag högt med en av de moderna stora berättarna. Och Yu Yamamoto är nog inte en man som drar sig för att sno. Till exempel från Charles Dickens. Men vi kollade bara efter texten. Det var Mamoru Oshii som hade rekryterat avsnittet som både jag och Iggy trodde. Men vem är han, Yu Yamamoto? Han är manusansvarig på Rusetsu, vilket jag inte visste förrän när vi tittade. Han är typ moffat. Va? Nej, det var ingenting. Dr. Ho. Vad har han gjort mer? Vad är det stil? Han har gjort Gini-serierna. Det är hans eget verk som han liksom skapat från hela grundidén till. Mm. Och Gini-serierna är ju bara jag som har sett i hela världen. Mycket bortglömda mecka-serier. Ja. Tillägnad Iggy Droge. Och de är skittråkiga. Nej, men de är blajiga, de är konceptuella och det är ett koncept som drivs lite väl långt. Men sen så har han jobbat på Tatsunoko jättemycket, så han har skrivit så här Time Bokan tillsammans med Mamoru Oshii. Så här, den gick ju i nästan lika många avsnitt som Urusetsu, eller fler. Han har skrivit typ hälften av avsnitten i Gordian och andra så här Tatsunoko-serier du aldrig hört talas om. Så han har säkert skrivit många så här time travel trope avsnitt i sin karriär. Ja, men så Time Bokan är ju en serie där varje avsnitt är ett sånt avsnitt. Åh, oh, det är som Doctor Who. Mm. Säg bara ja. Ja, det är inte riktigt den Doctor Who som jag känner till. Men jag har inte sett de här nya Doctor Who-serierna. Det är mycket möjligt att de är som Time Bokan. Återigen, Iggy är ju 180 år gammal. De blandar ju upp det med så här,
nu åker vi iväg till Egypten för en dag. Oj, vad tokigt. Blev det så här? Det låter ju inte helt olikt, eller hur? Jag vet inte vad... deras julspecial i alla fall. Jag tänker på att det är greve Duckula. Att vad det just? Nu åker vi till Egypten en dag. En annan grej som inte var... Det är förmodligen samma manusförfattare, ju, om att det är en engelsk tecknad serie, Duckula. Ja, han kanske jobbar på Doctor Who. Som ni förstår, vår julspecial handlar inte om jul. Men det gör inte annan heller. Då kan vi ju ta Kakatu Sakura, som jag fick jättemycket minnen av när det här avsnittet. Nej, och jag fick jättemycket julvippar. Så här, så här. Nu lämnar vi Atra och Lum för att åka till Sakura och hennes vänner! Jag vill höra Dr. Derange sjunga Benjamin Syrsas låt. Nej, snälla, gör inte så mot din hals. Men så, doktorn, vad tyckte du om det här juristerat-avsnittet? Det var roligt, för det var både spännande och lite romantiskt. Och man vet också, jag fick lite nostalgi när jag själv var i skolan på gymnastiklektionen. Och så innehöll det någonting du är bekant med, planer som går i stöpet. Ja, den där förbannade hjälpan, Julia. Men det här var den förbannade Sakko-Akinomoto. Jaha, jag tror vi pratade om. Då kastar vi oss in på nästa smaskiga huvudrätt på det här dignande julbordet. Mums. Mums. Och i nästa serie har vi pedofili. Det är körsbärs. Nej, jag bara skojar. Jag blev jätteglad. Nej, vi har små flickor och små pojkar som trånar efter tydligt äldre kärleksobjekt. Trånar i små flickor och små pojkar. Det här är en serie med mycket värme. Ja, det är avsnitt. Mycket av kärlekens budskap i julen. Mycket ja. Jämnårig kärlek och... Men vadå, jag tycker Lee rånar över Sakura flera gånger. Ja, det gjorde han också, för han börjar bli kär i henne typ här. Gud, vilket Bullens brevfilmproblem. Ja, det är verkligen så här. Okej, så här. Hej Bullen, jag är en utbytesstudent på som 10 vårar. Jag var väldigt länge förälskad i, vad blir det, min rivals storebrors bästa kompis. Och jag tycker han är häftigast i världen. Och jag vill att de skriver rival också, som att det är någonting man har. men nu så verkar jag ha blivit förälskad i min rival istället. Snälla Bullen, vad ska jag göra? Fråga från en som undrar. För det första, det är helt normalt. Det här händer inte konstigt, det här händer alla. Och de här underliga drömmarna som du vaknar med, helt okej. Helt normalt. Helt normalt att vara ihop med typ sin storebrorsas kompis när han är så här, typ 20 år äldre. Vet du vad jag tycker att du ska göra, Anonym? Jag tycker att du ska gå på dejt med din rival och ditt kärleksintresse och din lärare. Och din kusin från Kina. Och kärleksintressens brorsa. Som också jobbar överallt. Du ska se att ni kommer att hitta någonting roligt att hitta på. Kanske hitta några roliga kort som ni kan slåss mot tillsammans. Kanske din lärare ger dig en förlovningsring. Glöm inte bort, om du kan alltid spela kortet som stoppar tiden. Om du vill att din underbara stund ska pågå för alltid, så behöver du bara stanna tiden. Lycka till, Anonym! Jag blev ganska förvånad över extremt superkärlek, så här, kärlekstriangel det var. För den kinesiska bruden är intresserad av Shaoran är intresserad av Yuki, Sakura är intresserad av Yuki är intresserad av Sakuras brorsa. Så det är så alla karaktärer som var med. Han var nog inte intresserad av Sakuras brorsa så mycket som Sakuras brorsa var intresserad av honom. Så vi har 3 pers på Yuki. Det är inte en kärleksträng, det är en Davids stjärna. Men han, sen innan han lyckas bli kär tillbaka i brorsan så är för mig att han redan förvandlas till en slags mytologisk halvgudskaraktär. Han får en alternativ personlighet, men det ligger långt längre fram. Här är han fortfarande bara trevliga grannen. Jag saknade lite Sonic där, att han inte kommer in och säger så här: om din brorsas kompis försöker ta på dig, säger du nej och springer därifrån. Utan det var mer så här: ja, gör det. Liksom. Åk Paris i hjulet själv med honom och ge honom en docka av sig själv. Kan du få åka mitt Paris i hjulet? Jag tror att hon har känt honom sedan hon var liten, så jag tror inte att det anses så himla konstigt så här, att de går på Tivoli tillsammans faktiskt. Jag tycker att det är en ganska gullig kärlek. Jag gick och såg Pokémon med min kompis lillebrorsa. Ja, det gjorde han en docka föreställande dig och du sa att ni skulle göra det här igen nästa år. Nej. Vi kollade på Pokémon 2. Jag frågade honom så, tror du att Mr. gillar det här? Han gillade bara striden. Men gud. Försökte du prata Pokémon Slash med ett barn? Det var inte Slash. Shipping. Ja. Men den filmen handlar om det, så det är inte så jättekonstigt. Men... Kom Sonic den gången? Nej.
Det var bra, jag fick popcornpengar. För jag ska börja umgås med, med barn. Då måste det borde vi göra också. Bara gå. Fast jag har paxat ett av mina barn för att jag vill gå och se en barnfilm snart. Vilken film? Vill jag tror att det är Frost. Ja. Och så vill jag se Bamse-filmen också. Ja, jag tror, den kommer. Då tror jag ska gå med femåringen. Anders, du kan inte se Bamse-filmen. Vill du följa med när jag går på bio med min femåring, Anders? Vad säger du? Vill du följa med mig och min femåring? Ja, vi går på bio. Det är hon som är lockig för övrigt. Så, apropå att gå på dejt med barn, det är alltså något helt normalt som vi alla har gjort nu. En sak som jag undrade med det här avsnittet. Vad hade det med julen att göra? Apropå att gå på bio med barn. Så det var lite så också att se Sakura med Alice, som varken kunde läsa texten eller hade hört talas om Sakura dessförinnan. Så vi fick förklara exakt varje scen. Vad säger de nu? Vad säger de nu? Det är precis som att gå på bio med ett barn. Det är precis likadant. Jag hade ju faktiskt hört talas om det innan, men det hjälpte ju inte med tanke på att det var ingen av oss som fattade vad fan som pågick. Helt plötsligt dyker typ Lillhäger upp med blå peruk och så här. Nej, nu pratar vi om Sakura. Ja, okej. Ja, men det förstod jag ju faktiskt. Förutom att du ställde så här frågor så här, åh, det där Sauron, pekar på lärarinnan. Nej, vi såg en siluett av en cool vuxen figur och då frågade jag i det lärarinnan. Sen vet ju inte jag vad hon heter. Lärarinnan hade inte kommit in då? Jo, det hade hon när jag frågade om det var lärarinnan. Så hade hon ju förstås kommit in. Annars hade jag inte vetat att det var lärarinnan. Jo, fast i början när hon dök upp som en siluett. Tjejer, det där kan ni ta efter inspelningen. Kan vi ta på vårt tjejsnack sen? Tjejsnack om Karka på Sakura. Får jag vara med på ert tjejsnack? Och kasta kuddar på våra underkläder. Ja. Med ägg i morgonrock. Ja, vad hade det här avsnittet med julen att göra? Det var kärlek. Mm. Och det utspelade sig i december. Mm. Och sen så, det snöa. Ja. Det var en julgran. Nej, det var inte, det var inte snö. Det var Kero-chan som fusksnöade. Det här var julstämningen. Och alla pratar om julklappar. De pratade jättemycket om julklappar. Ja, då gav vi varandra julklapp. Den lilla dockan var ju en julklapp. Mm. Och sen gjorde de vad man brukar göra på julafton. Man åker till Gröna Lund. Jag tycker för sig att japaner verkar ge varandra presenter hela tiden. För gör de typ i nästan varenda serie jag läser. Då är alltid så här får du en kaka. Här får du en docka som ser ut som dig. Nej, jag inte läser du mycket så ju? Ribbon. Ja, jag har ju en prenumeration. Jag var en teori, men det kan vara så ju. För att väldigt sällan i Naruto ger de varandra presenter. Det gör man en knogmacka. Förutom när de får det delas ut gott om knogmackor. Sasuke ger Naruto en present. Du, det är inte så att jag tycker om det. Jag hade den hemma. Avslitet öra från någons brorsa eller något så här. För att visa att de fortfarande lever. Det bästa är Naruto är när de säger åh, den här döda ninjan som vi har dödat. Vi måste förstöra kroppen till dess minsta partiklar. För fienden ninjor kan utvinna information ur liket annars. Det var kul när det var så i Naruto. Sen var det inte så i Naruto längre. Naruto borde ju ha ett julavsnitt. Det är typ 500 avsnitt eller något sånt. Ja, man firade ju väldigt mycket jul. Ninja-jul. På den gamla goda ninja-tiden. Men är det så, Ken Akamatsu, han verkar älska julen eftersom han har gjort... Han älskar julen. Vet du vad han älskar? Det är i alla fall jul. Han älskar att gå på träff med tjejer. Ja. Men det gör ju alla som har gjort de här... Ja, jag är väldigt ledsen. Jag hade gärna sett fram emot en serie om en kille med glasögon som är lite velig och sen en tjej som är bossig och slåss. Som ser ut precis som Narusaga, va? Ja, precis. Han långt fint. Du borde kolla på Dora. Vi kollar ju på Lum. Ja, fast, alltså Atter. Han är ju inte velig, Attar du. Men det finns ju en till som har glasögon i alla fall. Och så är Lum bossig. Ja, fast hon är också ganska sårbar här. Alltså, jag vet inte, Attar du. Det är svårt att identifiera sig med honom. Jag vill ju se Akamatsu i julen. Ja, tyvärr. Det är förvånande att manga så är största kåtebock har svårt att identifiera sig med Attar du. Brudar. Men han säger ju till Lum, jo men jag älskar dig visst, gumman. Det är bara det att jag älskar... Anna, Karin, Petter. Jag älskar alla kvinnor. Vilken feminist. Ja gud, jag älskar japanska feminister. Det är så otroligt fascinerande. Han kan fan bli upp med Sai från Mahou Sakaitai. Hon gillar också alla. Menar du hon med lilla hår? Nej, huvudpersonen. Hon gillar inte alls alla. Jo, har sett sista avsnittet. Hon gillar Maburatsuki senpai, ja. Eller vad han heter. Ja, Tråkmons senpai. Kåta Tråkmåns senpai. Nej. Ja, vi kanske inte ska spoila den. Vänta, serien. Menar du tv-serien? Ja, menar tv-serien. Jag har bara sett ovan. Jag också.
TV-serien mycket bättre. Jag kanske har sett TV-serien när jag var yngre. Men den var, det är en bra serie som vi måste prata om. Vi minns den som bra. Är den bra? Nej, jag vet. Jag menar, den är säkert väldigt generisk 90-talsserie. Jag visade den faktiskt för Björn här om sistone, för jag kom att tänka på den här, den kanske är bra. Så här. Och han var ganska imponerad av att så här, det är en snubbe som gillar huvudpersonsnubben. Och han får göra det. De bondar typ över att de är olyckligt kära båda två. Det är väldigt gulligt. Jag hade velat se en julspecial med Silverfang. Precis, så här, Silverfang ska ge en, så här, en present till Akakabot. Alltså, är det typ inte julafton i första avsnittet av Silverfang? Nej. Eller, är det bara jag som har fantiserat ihop? Nej, det är bara norr i Japan och alltid snö. Det är kanske jag som har börjat fantisera. För det, jag har för mig det handlar om att de firar jul och så kommer den här fulla farfan och förstör jul. Men nu ska jag träna den här hunden. Det låter som ett jättebra julavsnitt. Fast man slår honom i ett veträ som har ett litet band runt sig. Han kommer förstör julen för den här familjen. Är det inte det handlar om? Du blandar ihop dem med en Lars Norén-pjäs. Lars Norén-fang. Det blir så att säga att hela Silver är bara en endast stor julspecial. Ja, jag för mig, det kanske bara jag som har fantiserat ihop det. Men han slår i alla fall hunden så långt, vet jag att det är sant. Det låter ju som din barndomsjular helt enkelt. Det är mycket snö i alla fall. Det får man ju göra. Det är lite jul. Det är lite jul. Jag önskar det när man börjar leta. Ja, det är ju lite jul att han har en röd tröja på sig. Kan man slippa sin Silverfang så har han Silverfang en tomteluva på omslag. Man fotoköpar in den i varje scen. Vilka botar har han? Svävar efter honom liksom. Men det är därför han heter, Akakabuto och det betyder ju röd hetta. Ja. Ja, just det. Jag tänker att han har kört in en julgranskula i sig så här i röven. Nej, jag tänkte där han inte har ett öga. Men det ser för sig mycket mer freaky ut. Men. Jul är det i alla fall. Jag kommer att tänka på ett julavsnitt som vi inte tittar på, från Sakamichi no Apollon. Jag tänkte också på den. Det var typ, åh gud, den scenen tänkte jag på, och jag tänkte på hela veckan. Nu låter jag som häger. Och det är ett julavsnitt som faktiskt, det är inte så här pling, tang, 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 jul, och så här bjällerklangs jul, utan det säger jultid då de kristna firar sin frälsares födelse. Ja, för att de är ju faktiskt kristna. Ja. Och det är ganska rimligt. Men jag tänkte på den rätt mycket. Men jag var osäker på om alla hade sett Apollo på kullen. Ha, korrekt. Tråkigt. Nej, men det var jättefint. Och det är så fint. Och gud, det är så sorgligt. Och det är så fint. Och gud, jag gråter lite när jag tänker på det. Det är så fint. Var det sorgligare än det vi såg? Vad var sorgligt med det här? Suicidal. Sorgligare än alltså. Vad var det sorgligt? Att Sakura fick sin Yukito? Eller? Nej, jag tycker på Lum. Att Lum och Ataru faktiskt kom överens. Och den sista filmen fattade inte ens vad som hände. Men jag misstänker att den var jättesorgligt. Ja, det var faktiskt sorgligt, bara att vi såg den var ganska sorgligt. Ja, det var faktiskt ganska sorgligt slöseri med tid. Finns det ingen Sailor Moon julspecial? Finns det inte en låt typ där så Sailor Venus sjunger en jullåt? Jo, vi spelade ju förra avsnittet. Förra julavsnittet. Tycker vi ska göra det igen. Alltså det finns ju två julskivor med Sailor Moon. Eftersom det släpps så här 300 CD-skivor med Sailor Moon. Herregud, hur kan jag missa det här? Det här måste jag ju se. Det här har ju varit bra. Sailor Moon. Åh, en manga pappa jultomte. Nej, det är bara en maskerade rosa. Jultomte som är så här jättegullig egentligen, fast han har ett streck. En maskerade rosa med skägg. Hallå, där är skuggan! Då är det ju en manga pappa jultomte. I så fall. En så här jättesnygg kille bara att han har skägg. Och ett litet streck under. Lite så här hipster. Ja, men han är verkligen en riktig svensk tomte med tomtemask. Är det svenskt? Ja, vad, inte är det japanskt i alla fall. De har väl ingen så här dela ut julklappar för tomte? Nej. Ja, men han kommer med julklappar på en släde så. Någonstans har de ändå någon aning om vad jul är. Det är ju inte svenskt heller. Det är ju en amerikansk import. Amerikansk jul. Ja, julklappar är ju julbocken. Precis, men det här med att åka... Åka släde? Nej. Jenny Nyström-tomten i och för sig, men släden vet jag fan. Men det är väl rätt rimligt att åka släden när det är december? Jo, fast att den ska flyga upp i moln. Ja, men det var ingen som sa något om det, då släden. Tomten är aktuellt och åker aldrig i molnen. Men Japan är typ lite så här religionshoror. Ja, de bara plockar lite här och där. Ja, det de tycker det är trevligt. Det är en bra sak i för sig, men ändå att det är lite så här... Lite slamp. Ett mångkulturellt samhälle. Ja. Morkultureller. En sak som är apropå det vi sa innan om Silverfang, vet du vad årets julklapp är? Nej. Det har jag sett, det är anime-DVD-box. Anime-DVD-boxar. Det har jag sett det nu när jag skulle åka hit på Åhléns reklamer i tunnelbanan. För då är det så här, olika företag får betala för att de är på det. Så här, årets julklapp, köp en DVD. Och då är det så här, Älvfugornas grav,
Silverfang och Sandy Belly. Va? Det är bara så ångest. Och här kommer en julhälsning från syskonparet i andra världskriget i Elfrugornas grav. Storebror! Det här kommer en julhälsning från de slaktade hundarna i Silverfang som ligger alltså, med brutna ryggar. Tänk vad roligt att bara så här att man liksom bara kidnappar Disney-julen och klipper in så här anime, helt slumpade anime-scener. Sailor Moon är det. Från Sandy Bell som inte har varit sin mamma eller pappa. Och här kommer en julhälsning från Char och Garma och om hur de firade jul vilket de inte gjorde. I en ockuperad stad. På Vita Bas. Men det är faktiskt jättekonstigt. Sandy Bell, DVD:n är ju flera år gammal så, och Silverfang också. Så, hur kom de på den här idén? Hade de ett restlager de behövde bli av med? Oh ja! Det är precis det. Men för jag kan ju förstå om det är nyheter och sånt. Och anime är inte så jättekonstigt. Men det är konstigt att det är jävla gamla. Det är inte överskottsbolaget som gör reklam liksom. Jag tror hon kom på att så här, jag tror att de frågar runt. Jag tror att det funkar så att de frågar videodistributörerna. Att Åhlén säger bara, nu har vi köpt den här julkampanjen. Vill ni vara med? Det kostar så här mycket. Men Chris Hagström har lite pengar att bränna på, som man måste betala skatt på annars. Jag vet faktiskt vad de har ett överskott av. Det är Frankensteins monster och Helen Keller. Vad jäklar vad det fanns Frankensteins monster och Helen Keller när jag var där och tittade på lagret. Det är konstigt. De har kastat ner sig 20 stycken sådana i min väska. Bara, ta, säger jag. Fort innan de sprängs! Jag var tvungen att ta Frankensteins monster eller Keller trots att jag typ sa nej. Om vi kan bli sponsrade så kan vi lotta ut det i varje avsnitt. Ja, kan vi inte bli sponsrade? Varje avsnitt kan vi lotta ut Frankensteins monster och Helen Keller. Helen Keller är verkligen en av de mest tråkiga animesarna jag har sett i hela mitt liv. Och väldigt dålig dubb. Det var väldigt mycket. Ja, det tycker jag faktiskt. Det tycker jag alltså verkligen mer än jag någonsin varit med om. Och så här, men lilla Helen, säger de jätteofta med en riktigt släpiga röst. Jag kommer ihåg Frank Einstein var ganska bra. Men det finns två olika. Dels finns det Frankensteins monster. Finns det någon så här amerikansk som heter Frank Einstein? Ja. Och Iggy, det finns ett gammalt klassiskt SNES-spel som heter Dr. Franken. Som också fanns på Mega Drive. Från oss alla till er alla. Fast det låter ju också som så här, billig jul. Något som ens polare bara, gamla Franken, ska du hänga med? Men han skulle se det lite roligt när han gav mig det. Du som inte heller har någon juldejt, ska du hänga med? Vi ska ta en öl på Carmen. Han sa så här, får du Frankensteins mönster, sa han. Det var lite mönster. Roligt att han sa ö istället för o. Jättebra. Ja, jag vet inte om jag skulle säga jättebra. Kanske mer så här, Det finns ju också en anime som är ut med Dracula. Har du sett den? Nej, jag har faktiskt inte sett en enda av de där skräck-toy-filmerna. Skulle gärna göra det. Frankenstein måste vara bra, kommer jag ihåg. Jag tror det. Jag har den på VHS. Jag har den också på VHS. Men i alla fall, det var ju faktiskt den största exponeringen anime har fått i Sverige på mycket länge, att det var med i Åhléns reklamen. Ja, men det är väldigt ovanligt, för det brukar vara SF Bokhandeln som bjuder på det där. Och det är exakt lika stor exponering där. Ja, jag vet. Och det var ju faktiskt Attack on Titan. Ja. Det var faktiskt rätt coolt att det är reklam för Attack on Titan i svenska tunnelbanan. Och de med julspecialen sen är stora, den stora alltså jätten inte. Har en jättestor tomteluva. Ska jag reenakta en julspecial med Attack on Titan? Man bara säga god nej, men det är så här, Mikas bara, Eren, jag undrar om du vill äta tårta med mig. Åh, herregud, en jätte! Så kommer så, god jul. Det var allt han ville. God jul. Och nej, den åt upp Armin. Och lite så här julig röd färg med så här blod kladdar han på muren lite här. Fast var inte tomt, man skulle kunna göra det till jul, för att han är jätten som äter upp spoiler som äter upp huvudpersonen. Han ser lite ut som tomten. Han med skägg. Jag äter någon jultomt. Nu är julen förstörd för evigt. Varsågod. Ja, jag uppskattar att ni försöker hitta jul överallt. Jag tycker det fortfarande är roligt för att väldigt mycket hittills. Att det var Black Butler reklam i tunnelbanan. Du vet om vi är otecknad Black Butler. Ja, och folk är skitarga för det är en tjej. Va? Ja, de har bytt ut. Nu spelas i nutid. Nu spelas inte på 1800-talet. Och det är en tjej som är barnet som har en butler. Det är lite som den här ni såg att det typ inte hade så mycket med originalgrejen att göra. Men folk är jättearga för att de vill ju liksom ha så här slash mellan en vuxen och ett barn. Liksom. Det är ju faktiskt helt skamlöst med en vuxen och en tjej. Det går inte. Nu har jag köpt biljett för den här. Så kostar det 10 kronor. Över 10 kronor. Tror jag att jag är en triljonär eller? Så får inte jag det jag vill ha. Men det är konstigt. Inga barn. Det är faktiskt väldigt konstigt. För det är väl ändå tjejer som måste vara målgruppen för den här. Och de största köparna. Så varför byter de?
Är du säker på att det inte är som så att det är en tjej som spelar en kille? Nej, men jag var tvungen att kolla så att det... Så att det, jag tänkte först att man bara tagit en kvinnlig skådespelare. Men sen så lade jag märkt att folk var arga. Jag tog att klicka in på så här hemsida och kolla. Och då var det så här arg diskussion mellan arga fans som var arga över att det var en tjej. Här har ni vita kränkta kvinnor-boken om ja. Ni vill ha den. Där har den liksom dödshoten och bara... Hur fan, skuttar du den jävlar? Men det var tjejer som var upprörda för att det var en tjej. Ja, det är klart. De ville att det ska vara en liten grabb. Såklart. Typiskt. Vi kan för oss tillbaka till Sakura. Här försöker man göra alla nöjda. Men jag fattar inte det där med läraren. Hur många barn är som är kära i sina lärare? För jag trodde det var en tjej som var kär i en kvinnlig lärare. I Sakura alltså? Ja, i Sakura. Mm. Jag vet inte. För men det är typ i första avsnittet eller något sånt. För det är något av det första avsnittet. För jag konstaterade det så här. Att Simon hälsade alla när det var premiäravsnittet på det. Kolla gärna mera barn på den här så ni ser vad de kollar på. Nej, kolla inte mera barn för då kommer ni förstå att det är en pedofilserie. Men det är ingen pedofilserie. Nej, det är bara ett barn som är kär i sin lärare. Ja, men det är man ju när man är barn. Det är bara ja, lärare som ger barnet en ring och säger att de ska ligga när hon är några år äldre. Det gör man ju. Man kan alltså investera. Ja, men alltså, jag kan förstå det här att man har med liksom en mellanstadieelev som förälskar en lärare, för att det är ändå så här, jag hade ju kompisar som var förälskade i sina lärare. Det är liksom... Men det ska helst inte vara besvarat. Nej, det är mer en så här dröm för alla jo, små barn. Jo, men är inte det någon så här dröm för alla pedofiler? Är inte någon så här jättekonstigt att den lilla tjejen är så superbossig, man måste ta hand om sin lärare? Men, ja, men så är det. Du hon ingenting. Gör matlådor till precis, honom och tar hand om honom. Han är jävla klantigt ja. Värdelös. Ja. Ja, men ni... Jag tror att det är lite fyrkantigt att tolka det som att det är en pedofilfantasi. Det här är en runkfantasi för 10-åriga flickor. Ja, exakt. För att faktum är att du får ju aldrig den här vuxna personen som du förälskar dig. Du får aldrig den personen. För du vet att du inte kommer att få den för att det är en fantasi. Friden inte förlorar. Men i den här serien så kan du faktiskt liksom den här vackra läraren säga åh, du är för ungen så länge. Men om ett par år, alltså han säger liksom det. Och de blir ju inte ihop i serien heller. Däremot så är det ett återkommande tema. För Sakuras mamma återigen, hon är ju död. För att hon är en manga mamma. Men hon blev ju ihop med Sakuras pappa. När Sakuras pappa var hennes gymnasielärare. När hon var typ 16 bast. Men betyder det att så här, Kennel Tokorosawa och sin barn ser för att typ vissa barn så att det blir kära djur? Jag skulle le på mängden kukar i den, eller? Så man kan tänka så här, det är lycklig, det är många unga flickor som drömmer om att få bli ihop med sin hund. Så här, jag vill bli hund när jag blir stor. När jag var liten skulle jag bli lejon när jag blir stor. Tänk om jag hade fått en sån här film när jag blev så här, våldtagen av ett lejon. Nej, fy. Gör ditt egen våldtäktsfantasi VHS kanske. Det är många barn som är kär i mig, men där säger jag nej. Jag har moral. Det är inte alls sådana djur. Nej, men alltså, jag tycker precis som Ygge att så här, det är ju verkligen det här små flickor som tycker om äldre. Men nej, det blir ju ingen, då blir inte ihop. Nej, för när hon har blivit äldre, då hittar han en yngre tjej. Ja! Precis, då ger han ringen vidare till nästa så här 10-åring. Nej, men nu när du är 15, du är lite gammal. Jag vill ha tillbaka den där ringen jag gav. Det är så bara, här! Den har jag ätit upp. Den är en del av mitt tarmsystem nu. Nej, men så här. Den kommer ut i sinom tid. Min fisring. Ja. Nej, men som den uppmärksamma såg så börjar ju Shauran ett rådna även åt Sakura i det här avsnittet. Så oj, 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 det är... Hett. Ja, han är som Hatter och han älskar alla. Han älskar alla. Nej, det gör han inte. Han är super på exakt allting i hela världen, verkar det som. Jo, men han, det är så fint med Shauran för att han är alltid sur. Sund. Han är väldigt sundare. Sjukt sundare. Men en sak som är rolig med att se Sakura igen, det var att det här var Blu-ray-rippen. Den ser ju fantastiskt bra ut. Skitsnygg för att det är ju sista generationens cellanimation. Mm. 98 tror jag avsnittet var. Ja, jag skulle tro det. Det var 35:e avsnittet i den 32:e säsongen. Det beror på hur man räknar säsonger, ja, förstås. Men det kanske 98, 99. Nej, det var verkligen skitsnyggt. Det här var den ocensurerade versionen. Det gjorde mig i alla fall glad. Den var väldigt vältecknad, så det var ju värt det. Ja, men den är väldigt söt, den här serien. Jag tyckte att den var tråkigare än vad jag förväntat mig. För stridsscenerna var verkligen jättetråkiga. Men jag vet inte, man kan förlåta den för det, för att allt annat är så jävla bra. Var det inte som en vanlig typ stridsscen? Nej, men det var supertråkigt. Använd ditt kort, tack. Okej. Okay. Det är som en Pokémon, hallå. Nej, men Pokémon är spännande. Där får Pikachu stryk. Använd din Pokémon. Nej, men det är som Magic.
Ja, det är som någon berättar om Magic, ungefär så spännande var det. Men det är faktiskt ganska mycket som så att det är ett väldigt enkelt problem och så löses det väldigt enkelt. Det är sällan som de ligger liksom blodiga på marken och bara... För det, liksom, det är en Nej, men det var heller ingen sån manga, så det är inte sant. Han använder det kortet på det här sättet. Nej, det är väldigt ofta så här, Sakura, använd det här kortet. Men jag vågar inte, men gör ändå, okej. Okay. Ja, precis. Så, ja. Men lätt att teckna när man tecknar manga. Ja, och sen tycker jag det är roligt att de återanvänder såklart animationer, typ... Det här är min förseglaranimation och det här är min framkalla kortanimation. Men de sätter alltid nya kläder på Sakura i varje avsnitt. Och det är ju fantastiskt att hon har nya kläder i varje avsnitt. Varje så avsnitt. Att man faktiskt inte kan återanvända animationen. En stor garderob med andra ord. Nej, men hon har ju Tomoyo som är hennes stylist. Som gör det. Som är 10 som syr hennes kläder. Jag tänker att, att vi ser dem som så här snygga, men hade vi sett det här verkligen så har det varit som de här riktigt dåliga cosplay-grejerna du köper på eBay. Så här, men det är fruktansvärt dåligt. Alice, då är det fula okay. Sömmar. Fast det hjälper ju att Tomoyo är miljardär. Så ja, hon faktiskt. Kan ju anlita en sömmerska. Tionär. Åh, oh, du är så söt, lilla Sakura. Hihi, säger hon väldigt ofta. Och så syr hon. Jag har gjort en ny klänning åt dig själv. Ja, men det är jättefint att hon så här dyker upp och bara, jag har en ny klänning till dig. Och Sakura säger, jag vet inte om jag vill. Ta på dig klänningen. Alltså, det hände så här flera gånger. Alltså Tomoyo, vem blir hon upp med? Sakura. Nej, hon blir ju inte det. Det är jättetragiskt. Nej, men jag tror hon bara står och rådnar konstant under hela serien och tittar drömskt på Sakura med blossande kinder. Det är seriöst allt hon gör. Sen blir inget så kommer hon leva ensam i sin lyxvilla. Sen blir ju Shaoran och Sakura. Ja, precis. Det är jättegulligt faktiskt, slutet av den filmen. Åh gud, de är så söta. De är så söta. Så vilken film? Jag kommer inte ihåg om det är första eller andra. Är det den där de är i Hongkong? Den slutar med att hon kastar sig mot honom typ över Tokyo Tower. Jag tror att det är andra för att jag har sett första. Mm. För andra är efter tv-serien till att börja med. Ja, den här är väl efter tv-serien för all del. Men för då är båda så här, har sagt att de är kära i varandra. Men sen så har han åkt hem igen till Kina. Så då blev det liksom ingenting. Och sen träffas de igen. Och jag tror att de är typ 13 där faktiskt. Oj, oj. Mm. Och då är båda så här kära i varandra under hela filmen. Så hela filmen går ut på att de går runt och rådnar. Vilket är fantastiskt. Jag älskar det. Thomas, den ska vi se på vår dejt på julafton. Ja, den kan vi se på att gråta. Den kan jag se på julafton. Fint. Ja, jag ska se på Uruset så där och bara tänka så här. Det där... Att du, han fattar inte hur bra han har det. Tänk om Lum ändå hade mig istället. Ta Lum. Jag skulle ta väl hand om henne. Ja, det skulle jag faktiskt göra. Vi kan förstöra för Atter. Ja. Vi fixar en plan. Ja. Vi kan förstöra för... göra en intrikat plan att förstöra någons dejt. Fantastiskt. Iggys. Iggys dejt. Iggys tog med blommor. Vi bara... Egentligen vill du vara ihop med mig, Lisa. Ja, förstöra vår dejt. Jag är ett sånt as ändå, jag förtjänar det inte alls. Och då är ni skrivna av klamp eller? Känt. Jag har inte tillräckligt breda axlar för det, men jag har lockigt hår. Ja. Faktiskt. Du har lite Sakura för syren. Har du haft lugg så? Nej, jag har inte lugg nu för jag får förbud. Luggförbud? Ja. Ja, men jag har förstört mitt hår, jag måste klippa mig igen. Du arrangerar en låtsas dejt för Iggy och Ricky. Så här, Iggy bara, kan jag verkligen få Ricky så här? Så här. Och så kommer jag efter i sån här hostmask och solglasögon. Ja, ingen känner igen dig. Ingen känner igen mig alls. Där. Sen sticker mina lockar ut liksom ur min mössa som jag har på mig. Lisa John! Den där tjejen med lockiga håret och benvärmarna, hon känns bekant. Och så ställer jag mig snabbt bakom en DN upp och ner. Bara, nej, jag ska läsa bostadsannonserna nu. Ja, precis. Dödsannonsen. Det är så jävla jul alltså. Jag känner verkligen julstämningen ute i fingertopparna. Ja, nej, men det var verkligen julstämning i Sakura, avsnitt 35. Fast då är det, men Japan firar de jul på annorlunda sätt. Då är det det då. Jo, jag vet, men det blir inte julstämning för mig. Nej, men det är ju romantiskt. Japansk julstämning är ju någon speciell grej. Fast jag blir väldigt förälad på att... Han äter faktiskt en tårtbit. Ja. Han äter en tårtbit väldigt, väldigt aggressivt. Mm. Vem? Kero. Kero. Hennes snälla jul. Ja, det gör han. Och jag får ju så mycket julstämning av tårta. Vi fick tårta, vi fick dejt, vi fick vilken julklapp ska jag köpa? I min familj ska vi ha klytkalas på julbordet. Så alla kommer och bidrar med sin del. Så mamma gör skinkan. Och min lilla syster gör köttbullar. Och då så hade jag tänkt att jag skulle komma med jultårtan. Jag tänkte du skulle ta med Kentucky Fried Chicken. Men det kanske någon annan redan har gjort. Jag pratade faktiskt med min mamma om det häromdagen. För att vi firar ju alltid julafton med min morbror och hans familj. Och mina kusiner. Och jag sa det. Jag bara, vad bra. Men jag fixar köttbullarna. Och Klas, jag kan fixa jag sås frestelse.
Och Claes, det är min kusin som är sämre än mig på att laga mat, som äter chips till middag varje dag. Man kanske kan köpa Janssons frestelse på Lidl. Är det han som har gjort Helge? Ja. Men den där människan är ett geni. När får jag gå på dejt med honom? Jag kan fråga honom nu på julafton. Jag ska bara komma på en plan så jag kan förstöra det för er. För det, jag har faktiskt bokat upp honom på julafton. Iggy dyker upp i morgonrock och skrämmer honom. Claes är inte rädd för mig, vi har träffats många gånger. Inte utan morgonrock kanske. Eller han är ju rätt mycket en vandrande klampfigur. Ja, precis. Är det här han är Yukito. Han äter fruktansvärt mycket och han ser ut som en pinne. Han är väldigt spetsig. Åh, perfekt. Hur känns haka ut? Det är väldigt viktigt. Ja, en väldigt spetsig haka. Mm-hmm. Jag tycker det är ett bra tecken också, väldigt juligt att vi sitter här och fryser och håller liksom handen kring ljusen på bordet för att det får lite värme. Och för att få till triangeldramat så är han egentligen kär i Iggy. Kanske. Men Häger, minns du den gången när vi var ute och gick för några år sedan i december och så hittade vi ett barn som var övergivet i snön? Ja. Va? Ett spädbarn. Just det, det blev början på tillfället. Det var början på ett långt och omtumlande äventyr. Mm. Alltså, det var därför Audrey var så jävla trött häromdagen. Det, när fyller Candice White då? Är det på julafton? Ja. Ingen vet, för hon har ingen... Men det är väl vinter i alla fall? Yukito ja. Fyller upp på julafton. Ja, för Candy, hittar de inte henne på julafton? Nej. För det är ju USA, så där firar de ju jul. Ja. Har de firat jul i Candy? Nej. Nej. Jo, det måste ha varit något sånt så här... Yamamoto har tagit på sig för mycket uppdrag så att han skriver något som han skrivit många gånger förut. Så Candy rädda julen, eller så här, tomten hälsar på i ponnyhemmet, eller farbror som ville sno presenterna. Fast vi har ju sett 55 avsnitt av Candy nu på Mangaka och det har inte kommit än. Ja, men det är ju en sån här tråpavsnitt, så jag tror att vi har sett det och glömt bort det, för att vi har sett det. Nej. Vi har sett det med Fredrik Flinta, vi har sett det med George Jetson. Vi har sett det med Sandy Bell. Det är helt enkelt något som upprepas. Vi pratade massa om Fredrik Flinta i avsnittet, det är inte du var med. Vi pratade om Fredrik Schiffert också. Okay. Fredrik Flinta. Fredrik Flinta, du tänker att det är så här Reinfeldt med peruk. Som bor liksom i... Nej, det är Fredrik Schiffert faktiskt. Lidingö, fast så här... Sen Lidingö. Fredrik Flinta. Men nej, jag tror faktiskt... Jag skulle inte glömma ett avsnitt av Candy. Men det där är ju ett väldigt förglömligt avsnitt. Jag tror inte det faktiskt. Thomas, har du någon minne av att vi har glömt? Jag har ju missat några avsnitt, men även filleravsnitten är ju bra, så jag har ingen minne av det. Alltså gud vad ni inte är kritiska mot Candy. Lisa, du borde komma på Mankai oftare och kolla på Candy med oss. Det är ju världens bästa anime. Nej, tjej, Kabocha Wine är världens bästa anime. Det här är världens näst bästa anime. Och en viktig Kabocha Wine-pusselbit, att Atta är samma röst som... Det är jätteroligt, för då kommer jag tänka på det hela tiden nu. Det är typ samma karaktär också, en otrevlig person som är upp med jättesöt tjej som man inte uppskattar. Ja. Det går på samma sätt, alla är så jävla julbenta. Och när man är redan kort kanske man inte ska gå ännu mer julbent. Det är det som är så bra med Kabocha Wine, att det är en serie som det handlar inte om utomjordingar, en flygande flickvän som skjuter blixt eller en massa konstiga karaktärer. Det är typ bara roligt för att det är humor typ. Men lite konstiga karaktärer i och för sig, men inte så superflippade som i Rumiko Takahashis grejer. Är du kort i Sverige så biffar du upp dig jättemycket och så bråkar man. Är du kort i Japan så går det julben. Det är den tuffingar gör. Ja, bråkstakar. Fast stirrar på. Julben stirrar på, menar jag. Ja, då fick vi en julstämningen. Julbent. Men Kabocha, det har rätt, Kabocha Wine och Lum är ju väldigt lika i serien. Ah, ja. Det är superlika. Alltså just i hur de är uppbyggda. Mm. Men som sagt, Urusetsa har ju ändå kan bli lite så här, det ballar ur och att de åker till rymden och så. Det kan ju inte Kabocha Wine göra. Nej, precis. Det blir bara det gamla vanliga fars ballar ur-sättet. Mm. Ja. Men det är konstigt att de inte har gjort något julavsnitt av det. Det är inte säkert. Du har inte sett alla 100 nej, avsnitt. Nej. Däremot såg jag en fantastiskt fin bild i ett avsnitt nyligen. Någon så här långt utzoomad bild med alla utom huvudpersonen. Och det var så vältecknat, för man såg bland annat på benen, även på långt avstånd, exakt. Alla hade en personlighet. Ja, jag älskar sånt. Så killarna stod så här med så här sumo, så här gränsle som sumobrottare, och tjejerna stod liksom tvärt emot, så här knäna inåt.
Så att knäna gick ihop typ. Ja, sånt tycker jag. Det är min favoritpåse, den kissnödiga påsen. Ja. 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 It's a dame. Dame. Tabera. Djurskinka och tabera. Gruggo, nome. Gruggru. Jag gillar mina favoriter på djurbordet nu. Är Kentucky Fried Chicken. Janssons. Nej. Takahashi Frestelse nu. Jansson och Yuaku heter det på ja. Men den verkar faktiskt gå hem bland japaner. Kötterburra. Nikubaru. Nikubaru. Syrtaru. Sörta biten. Ryt och fiskur. Och guris. Prinsu korvur. Svensk sushi, det är gluten och fiskur. Nej, svensk sushi. Svensk sushi är ju faktiskt sill. Sirru. För det är ättika och det är fiskfiléer ja. Som är råa egentligen. Men det är en sak som är jättekonstigt som inte är nu för tiden eftersom alla är så, Sverige är så mångkulturellt land. Det är så mångkulturellt nu. Men när jag var liten, när jag var väldigt liten så tyckte folk det var väldigt konstigt att japaner åt rå fisk. Ja, men svenskar äter ju också rå fisk. Men gör vi det? Med sill. Men den är inlagd. Så här råbiff och grejer. Ja. Alltså gravad lax sånt är liksom rökt eller saltat eller inlagt. Det är aldrig bara den råa. Nej, det är inte det. Så nej, det är det inte. Det lite alltså, men inlagd sill håller ju ändå i ett år utan problem. Mm. Medan sushi faktiskt håller i sig 4 timmar. Mm. Sushi. Men däremot så är det lättare att äta sushi i Sverige än i Tokyo. Mm. Så jag skulle säga att Sverige är så pass mångkulturellt land så vi har ju erövrat sushi och gjort till vår. På vilket sätt är det lättare? För att det är närmare mellan sushi-restaurangerna i Stockholm än i Tokyo. Jag gillar rödbetssallad. Sararud. Sirusarat. Sirusarat. Grutenfri sådan också. Man måste tänka på allergiker. Ja. Men japaner kan inte vara glutenallergiker. Kan de inte det? Men de äter ju ris varje dag. Men gud vad jobbigt att vara glutenallergiker. Men om japaner är glutenallergiker, vad händer då? Dör de. Alltså, de dog för ungefär 4000 år sedan när riset kom till Japan. Det var ju ett litet helvete för Katarina att åka till Japan. Jo, jag tänkte säga hon det. Hade ju så här, tecknet med sig för gluten gick omkring och visa och de, ingen visste alltså, vad det var. Hon hade till och med lapp där stod så jag är glutenallergiker. På japanska och de fattade inte. Någonting. De hade inte varit med om det. Nej. Så då blir det bara sallad. I en vecka. Gruten till nani. Sallad och syp fisk. Meronpan. Meronpan. Vad är det meronpan? Är det gluten? Ja, det är väldigt mycket gluten. Jag tänkte bara titta på när Natalia och hennes kompis åt så här jättegoda grejer och krepp och allt det där. Liksom. Fick hon stå där och käka sallad. Och så jag såg ett avsnitt av Oishimbo en gång som handlade om att redaktionschef Tommy träffade sin bror som inte fick gå på högskolan för familjen hade bara råd att låta ena sonen plugga vidare. Och hans bror har blivit framgångsrik byggmästare och tjänar bra med pengar. Men han är fortfarande arg för att hans bror fick de chanser som han aldrig fick. Men så tänker de tillbaka på sin barndom, sin mycket fattiga barndom i så här, efterkrigstidens Japan. Och så en gång så var en pojke i grannskap som hade fått tuggummi. Och så ville de också tuggummi, men deras far kunde absolut inte ge dem tuggummi, det var för dyrt. Men så ställde han sig och gjorde eget tuggummi. Och så tror de, men det kan inte funka. Han gjorde det bara genom att gnugga mjöl mellan handflatorna under rinnande vatten. Det funkar ju inte. De trodde bara någonting de hade fått för sig, så här ett minne de fått om bakfoten för att de var för små. Men det visade sig att deras far hade gjort ett glutentuggummi. Kan man göra det? Ja, man kan ju för sig göra på så sätt så kan man ju skapa liksom eget glutenprotein som man kan liksom använda i mat som bok istället för typ kyckling och sånt. Back in the day så smakade det ju inte eller tuggummi någonting. Det fanns ingen så smak, det var bara så här tuggummi, alltså verkligen ganska tråkigt. Jag fattar inte riktigt meningen med att ha det då. Tandhygieniskt. Trevligt istället för att snusa. Plus att det har ju funnits tuggummi med smak sedan 1800-talet. Men jag äter krater i djurbordet nu, så gillar jag att baka in en snuser. Snuser?
Och ruta mig tillbaka och dricka lite mummaru. Mummaru! Så då ser du rätt, brukar du fira jul? Ja, ja, vi har ett litet kalas på skumbasen. Så det är jag och fru Fortuna, skumbasen och Dong. Och alla andra superskurkar som tillsammans med Captain Blank. Och vi kan mycket ha julbord. Brukar Jaws komma? Eller men, brukar ja, Dong! Jag vet vad de äter i skumbasen. Juleskum. Ja, du är inte skämtare du, Thomas. Nej, jag ska betta mig. Jag äter riktigt julbord med rödbetssallad och sillsallad och alla sådana här sallader. Brukar du laga någon mat själv som du tar med dig till dig? Ja! Jag har min Dr. Drakes frestelse. Och det är vanlig Jansson, men jag har lite extra peppar. Bara extra peppar? Ja, men du ska smaka en. Det är en, ja, det är en specialitet. Så många det brukar vara mycket uppskattat. Speciellt Dong gillar min julbord. Jag vill ha min frestelse väldigt mycket. Brukar du få tag på en dejt till julen då, doktorn? Nej, men alltså, det här, för julen var så med om umgås och prata. Vi brukar prata mycket om våra gemensamma erfarenheter och den förbannade James Bond Junior. Kom inte han och hälsade på och skulle köra julsånger för er något år? Du säger ja. Ja, då kom de där ungjävlarna komma och vara Lucia-tåg. Det var ju faktiskt jävla Erik Enkelbäck. Han var en stjärngosse. Såklart han var, doktorn. Såklart. Och IQ, han var pepparkaksgubbe. Har vi några andra julhälsningar än Sakura och Ataru och Lum? Ja, vi har Tiki Chats. Ja, nu ska vi till Dejiko och Tenma och alla deras kompisar i Gamers-affären i Tiki Chats julspecial. Och Tiki Chats julspecial, den ingav mycket julkänsla. Ja. Det gav mig väldigt mycket överhuvudtaget. Jag kände verkligen att jag bara drogs in. Överväldigade, helt klart rätt ord. Jag hade liksom den här vackra musiken i öronen. Jag kände mig överväldigad av den otroliga karaktärsutvecklingen. Och den fantastiska animationen och den handlingen. Jag har inte sett en sån här handling sen jag vet inte när. Mina ögon var fyllda av tårar och mitt hjärta var fyllda av kärlek. Det rörde mig till tårar. Och julstämningen var bara... Jag har aldrig varit med om... Benjamin min syster kan ju bara... Vi tyckte ju liksom att tårtan och dejten... Jag tycker det var ganska fint. Rabbi and Rose drömde om att äta tårta. Varför gjorde hon det? Ja, men för det var jul. Apropå vad då? Ja, nej, men det var någonting som hände och sen mitt in i striden så kom hon tänka på det. Det är väldigt mycket apropå i Digikarat. Alltså Digikarat? Är det inte bara apropå? Typ? Jag tror att eftersom vi har många unga lyssnare, har vi? Gissar jag. Så... Under 30? Ja, vi har ju Alice i alla fall. Ja, precis. Jocke Waller? Hon inte... Ja. Han är liksom vårt alibi att vi är unga och coola. Eftersom vi har tre unga lyssnare så... Och min praoelev får vi inte glömma. Hon är ju ung på riktigt. 15. Lyssnar hon på henne med radion? Ja, jag vet inte om det var en bra grej. Och... Nej, jag vet inte heller om det var en bra grej. Och den äldsta är min pappa. Han bara, jag satte på den i bilen. Jätteroligt. Jag vet inte vad det handlar om, men det låter ju kul. Jag har förbjudit min mamma att lyssna på oss. Då introducerar vi Digikarat till din pappa. Digikarat är en serie som var... Det var den populäraste anime-serien för när vi var tonåringar, typ. Faktiskt. Kanske för 13-14 år sedan var det typ... Pratar du om hur det var i manga-kretsar i Sverige? I manga-kretsar i Sverige. Ja. Och Digikarat är ju en anime som bygger på, inte den fantastiska förlagan en manga, inte den fantastiska förlagan en visuell roman, inte den fantastiska förlagan en lätt roman, utan den fantastiska förlagan att det var maskotar för en tv-spelsaffär. Men det är faktiskt inte första gången du har gjort en anime på det. Nej, så... Ja, men det finns ju Sanrio och grejer och sånt. Ja, Mäster Takahashi var ju maskot för Hudson Soft och fick en egen tv-serie. Ja, det har du rätt i, faktiskt. Och Mäster Takahashi var inte han som var i Adventure Island också. Jo. Mm. Mycket viktigt spel. Mm. Så, vad handlar den här serien om? Vad är liksom huvudintrigen som vi kastades rakt in i denna underbara julspecial? Nu var det länge sedan jag såg Digikarat, men jag såg ju den på den gamla goda tiden när vi var tonåringar. Och Thomas cosplayade också som en av karaktärerna. Genma? Ja, alltså karaktären Genma. Som är en uppanervänd boll. Det är en som är Genma. Ja, det finns en Genma i Ranma också. Precis, för jag tänkte att Mattias att det var Genma i Ranma. Det är Genma som är Genma. Är alltså butiken. Ja.
Gema heter. Gamer alltså. Det handlar om tre stycken karaktärer som gör knasiga grejer. Så jag vet inte om det är så mycket mer handling. I den här julspecialen i situationstecken var det inte så mycket handling. Det var väldigt mycket knas däremot. Ja, det var de på en roligt. Båt och sen var de inte på en båt. Alltså ni är som folk som inte sett anime som ska recensera anime. Men jag förstår ingenting. Nej. Ska jag berätta handling för dig? Ja, berätta Thomas. Så här berätta. Är det. De är på ett ställe, typ en båt. Och sen så kommer en massa folk och de och så frågar dig, vad gör ni här? Varför kommer ni? Och då är det så här, vi har fått en inbjudan av någon. Och så konstaterar de att det är en skum inbjudan, men de kommer ändå. Så alla personer som de känner är på den här julfesten. Och sen så kommer intresserar de nya skurkarna. Så bara, haha, det är vi som har bjudit in er hit. Ni har gått i vår fälla. Men de var ju också så här, vad gör ni här? Vi är inbjudna. Jaha. Ja, jag ångrar mig. Plötsligt tycker jag att det är en helt fantastisk handling. Alltså jag förstår egentligen inte varför ni dissar det, för jag tycker det är supermycket anime. Det här är, om man skalar bort allting som är digitalt i anime så är det inte anime längre. Om man tar längre. Bort allt som är bra med anime så har man det här. Fortfarande anime. Ja. Nej, jag tyckte det här, och jag håller med Thomas 100%. Om inte jag hade haft ont i huvudet så tyckte jag det var jättebra. Ja, men bara, det är ju nyckelordet om jag inte hade jag hade ju redan ont i huvudet. Lyssna inte på mannen som gillar rövlös som... Det är det bästa. Men alltså... Varför ni är så jävla fin anime gillar bara satt och så kom. Jag och Thomas är riktigt anime. Jag gillar bara mer saker, ingen massa flams i humor. Alltså, det här med anime, det är dåligt. Jag tycker att jag bara ska skämmas för det som inte är mer saker eller satt och så kom. Ja. Men för det här är liksom... Kanske, jag är rädd för det. Men det är som att säga att det enda bra amerikanska animationen är Disney och inte James Bond Junior. Om du ger mig det ultimatumet så... Men för det här, jag tycker att det handlar bra om att det är anime-humor. Alltså saker är väldigt uppskruvade. Jag tyckte den var, det mest intressanta när jag såg den var att det är exakt samma sak som Hetalia. Den bygger på, det är exakt samma grej. Det är så här galen humor. Fast Hetalia kan hålla igång en sammansatt scen längre än en sekund. Och det kan inte den här. Och ja, det är så här, kan ni föreställa er manuset till det här? Har de tänkt ut det här eller har de bara klippt? Att någon tar knark och sen så tar de liksom ett block, kanske typ så här, ja, fem. Och sen bara skriver de allting så här på snedden upp och ner och bak och fram och på olika språk. Och så bara kastar de in det i manusrummet. Men kom inte överens om att det var någon som hade så här, du kan inte, vi måste göra ett julavsnitt. Bara, just fan, så bara, men jag sitter kvar en halvtimme till. Och sen var den klar. Tänk att någon bara kollar på YouTube-klipp och sen bara, just fan, det jävla avsnittet. Jag tar skriver någonting. Men, på 10 minuter. Jag tycker dock att den liknade den här serien vi såg när vi såg de här mini-anime-avsnitten. I My Me? Precis. Nej, för I My Me hade humor. Det var ju bara för att du inte tyckte det här var roligt. Den nej, precis. Det, humor. Ett krav för att man ska tycka att något är roligt är humor. Det är roligt. Ja. Jag och Thomas är enda som har barnasinnet i behåll. Ni andra är tråkiga vuxna. Tack för att ni är med den här gången. Gå hem och kolla på det, Satoshi Kon. Precis. Ska vi kolla på... Jag och Thomas alltså, jag gillar ju till är unga och coola. Jag gillar ju till exempel Bobobo. Jag tycker det är skitkul. Bobobo. Mannen som slåss med sitt näshår. Nej. Bobobo. Han heter Bobobo och sen heter han Bobobo. Vill jag ens veta vad det är? Ja, det är en man med ett afro. Och han slåss med sitt näshår. Jag tycker det här är problematiskt. Det är fantastiskt. Och det är en värld där det är liksom ett ondskefullt 80-tals skurkgäng som tar allas hår. Och håret, förstår du, har en själ. Mm. Så de försöker att raka alla människor. Och det här är liksom grundhandlingen. Och i övrigt så finns det ingen handling. För att det är en massa små sketcher som är baserat på en massa andra saker som man oftast inte har någon koll på. Jag tycker det här är skitkul. Men det är just det finns en jättetunt grundhandling som knappt ens finns där. Men den finns där. Så att man kan navigera sig överhuvudtaget. Har de en julspecial? Bra fråga! Mycket bra försöker fråga. Försöker de ta tomtens skägg, tänker jag. I år. Fast efter typ 5 avsnitt så försvinner grundhandlingen. Ja. Jag köpte första volymen av mangan. Den är värdelös. Den är så sämst. Men alltså Digikarat. Åtminstone den här första, tidiga Digikarat som vi såg idag. Dess hela humorbegrepp är så här... Man ska vara random, typ som någon på ett konvent. Det är som internethumor, så jävla sämst. Ja. För det är just det, college-humor. Jag tycker att Monty Python, det är för svårt. Det är bara random humor. Ja. Men herregud, har du sett deras filosofi-fotbollsmatch? Fast det är inte råkigt. Jag tycker humor ska vara lite skojigt, typ, att folk skriker. Och så. Ja, men det finns jag också på bananskal tycker jag är roligt. Ja. Vad är det i Silly Walk som du inte liksom, uppskattar? Att det är klisché och tråkigt. Din mamma är klisché och tråkig. Din manga är klisché och tråkig. Nej, men det, till exempel Silly Walken, det är ju så här bonhumor som är invirad i någonting annat ändå. Mm, det finns liksom kontext.
Jag gillar ingenting. Jag har ingen. Det är typ om man stänger av texten och inte kan engelska, då blir det väldigt tråkig humor. Då blir det en kliché. Det blir bara en gubbe som pratar med en annan gubbe som går töntigt. Det är därför som det är så bra med sidekarat och så. För det är så här universellt. Till och med ett barn tycker att det är roligt. Nej, ingen tycker att det är roligt. Jag tyckte det var roligt. Nej, men jag såg ju att det var så här 3 örlogsfartyg. Och sen i nästa scen så var de borta. Och sen någonstans insåg jag att någon tyckte att jag skulle tycka att det var roligt. Men det var aldrig någon som liksom gjorde det liksom värt besväret att tänka efter varför det skulle vara roligt. Men vadå, det är jättekul att en av de här tjejerna säger så här pio efter varje mening. De har sist det är roligt. Nej. Jag vill glömma njå. Njå och pio. Det var roligt. Alltså jag vet inte, det låter som ni dissar när för att den går för snabbt. Nej, inte bara det. Det är också att humorn är... Det är dåligt. Det fästs inte fast i någonting. Och så att jag vet ju inte hur de har de här karaktärerna en personlighet. För jag förstod inte om de hade det. Puchiko är blyg. Och det roliga är att Puchiko... Där är också digikratt humor. Puchiko kan skjuta laserstrålar med ögonen. Hon skjuter laserstrålar med ögonen. Jag är rädd att jag inte hann uppfatta någons personlighet. Eller typ ens hur de såg ut eller vad de hette eller typ vad de var för varelser. För det gick ganska fort. Jo, men du har ju aldrig sett Digikrat förut. Jag tycker vi ska kolla på Punny Punny Poemi. Ja. Jag tror att Igge inte kommer gilla den. Lisa, jag vet inte. Jag tror inte Alice kommer gilla den. Jag har sett Punny Punny Poemi. Jag såg den med svensk text. Måste vi titta på någonting som har upprepningar i namnet? Jo, men Punny Punny Poemi är fantastisk. Men det bästa med den, det är att den översattes av Simon Lundström. Och den visades i liksom en biograf på typ Dogacon igen. Dogacon återigen. Och det var en fullpackad biograf för att folk liksom knappt kom in. Och sen översatte han Japanimation till mangafilm med versaler och 2 utropstecken. Och då applåderade hela biografen. Fast det var inte det som var roliga, för det där bara en kontext. Jo, fast det var ju det att alla vet ju vad att Japanimation, alltså mangafilm, alla vet att mangafilm... Nej, alltså jag tycker översättningen är rolig, men det roliga är ju inte att alla satt och tittade på den. Nej. Det är bara det att jag har sett Punny Punny Poemi åtminstone 3 gånger. Jag hittar alltid lite nya grejer som jag inte upptäckte i den. Är du säker på det? För den går ganska fort. Jag har glömt bort vad ni försökte förklara. Jag tror inte att ni kommer tycka om den av samma anledning. Jag såg om Punny Punny Poemi för 1 år sedan. Den har åldrats rätt mycket. Den känns mycket äldre än vad copyright-datumet antyder. Men det är också lite sådär att Digikarat skapade ju liksom just den trenden att det skulle vara så jävla knasigt. Fast det gjorde Ren och Stimpy också, det är också skit. Jag har faktiskt inte sett om Ren och Stimpy sen jag var liten. Jag älskade Ren och Stimpy sen jag var liten, men Digikarat, jag tyckte det var roligt. Jag gillar allting med energi. Jag gillar ju Dragon Half också. Ja, men det gör inte jag heller. Det tycker jag också är rätt mycket jobbig Digikarat-humor. Jag tyckte den var rolig, men grejen är att jag såg den ju senast när jag var 17 år. Jag också. Är det ingen av er som har sett Puri Puri Pon Pon? Nej. Det var det. Jag vill bara se om det fanns något med det namnet. Alltså, det hade ju kunnat vara. Men Alice, du kommer älska Punny Punny Poemi, för det handlar till exempel om en rymdvarelse som är besatt av att volta små flickor. Men kan vi inte se sista avsnittet av Växelsaga, det här som bara kom ut på DVD för att de typ slängde in massa blod och pedofilskämt? Och sen så ser vi Punny Punny Poemi. Växelsaga är inte heller så. Även de är såna sån. Primmy Prammy Porkegris är du. Vann de bata? Vino Verde. Men ja, bra. Vi gör en julmanga. Ja, nu är det snart dags för oss att gå på jul. Jag och Thomas ska gå på jul. Vi ska gå på vår juldejt. På juldejten, gå hem och gråta. Kolla på Sakura. Ja. Äta Pocky somnas gråtandes. Ja, men Pocky är så kvar i en Pocky-rest. Men jag har ju en soffa nu, Thomas. Så det är mysigt. Vi kan sitta i min soffa och kolla på. Bra, jag kommer hem efter julfirandet med familjen. Ja. Gå hem till dig. Jag undrar vad Hagge vill ha julklapp. Jag vet inte vad en docka som ser ut som dig. Ja. Åh oh, gud, den är jättelång. Den är så här skitlång docka. Bättre spaghetti. Lisa ska gå hem och så här juläta spaghetti. Jag ska julslå Iggy för hans klädval. Julslå. Ja, men allting har ju så mycket att göra med julen ändå. Mm. Jul har på mig en grön tröja. Man ska typ jul gå på toa och Ricky ska så här jul gå och lägga sig. Jag ska också gå på jul. Toa, släpp mig en riktig julkorv. Åh, fy fan.
Det här blir lite, jag bad om det. Lite rester av rödbetssallad i det. Hej praktikanten, hoppas du har en härlig julledighet. Det här är vad vi är, från oss alla till er alla. En riktigt big jul. Men vad ska vi spela för slutlåt? En av de japanska, vi har ju spelat den enda japanska jullåten som finns förra gången. Då kör vi DigiKärt-låten så kan vi ha en duell om vilken låt vi ska köra. Kan vi inte ta James Bond Junior-låten och lägga på lite såhär kling, kling, kling. Och så bjällerklang. Kling, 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 kling. Bjällror på James Bond Junior. God jul. Kan vi bara köra typ mer jul? Någon jävla jul. Jag vill ha Dr. Deranged som sjunger en ballad, typ såhär Benjamin Syssel. Ser du stjärnan i... Ja. Du får önska, vilken är din favorit japanska jullåt? Det är nog Last Christmas med Sailor Mars. Ja, då kommer den här. Från oss alla. Till er alla. En riktigt god riktigt. Jul. Mjau. Och gott nytt år. Some
Hej och välkomna till... Men... Du måste spela in där, Anders, jag kan skicka till Steph. Hej och välkomna till B-radion. Idag ska vi prata om bajs, olika former av bajs och vad man kan använda det till. Vad många inte vet är att man kan äta bajs.